fikan här står. Du kan väl ställa den där i hallen så länge. Så, du kan se att det finns massa roliga kompisar här i grannskapet också. Mamma, det kommer en lastbil. Åker den har kommit! Hej, tjena. Jag som har köpt kockelugnen. Nej, det måste vara sug i ugnen. Här, det måste vara sug i rökkanalen så fönstret måste vara öppet. Okej. Sen så tror jag att det kommer brinna utav helvete. Vänta, ska jag kolla då. Ja. Sa du? Älskling, tror du att du skulle kunna ge mig tändvätskan? Ska vi inte ringa efter service istället? Du bara tar det lugnt, ska du se att det här blir bra. Varför sätter du inte på elelementen? Därför att vi har köpt kakelugn, älskling. Sådär, ja. Nej, vi har kakelugn. Slocknat eller? Kanske har slocknat eller? Ingenting. Åh gud, jag trodde det var inbrottstjuvar här nere. Vad säger du? Ska vi gå ut och hugga lite ved tillsammans du och jag? Jag har lagt in sista träet här nu. Kom och lägg dig nu, älskling. Ja. Va? Vad ska du? Till jobbet, ska inte du det? Ja, nej. Jag tänkte jobba hemma idag. Jaha, ja okej. Men vad är det som har hänt här? Ja, de där, de lossnade i natt. Du vet hur det är med trägaljar. Ja, vi får fixa det när gästerna kommer. De kommer 6:00, du är hemma då va? Jo visst, ja, det är absolut, inga problem. Vad gör du? Va? Jag sitter här och läser den här boken här om spännande grodor och paddor. Visste du förresten här, man ser intressanta uppslag här att många nya grodor upptäcks varje år. Okej, puss puss. Puss puss. 6:00 då. Ja, men du måste för fan sjukanmäla dig. Va? Och här står jag, ärmar stackare, och sprättar upp fru Drusche. Ja, just det, hjärtbytet. Varför har du inte väckt oss? Vad är klockan? Hon är 11. Pappa, är vi lediga idag? Nej. Vadå nej? Jag pratar med min son här, han får inte kräkas i kakelugnen. Du, jag ringer dig sen så, eller vi täcker så länge så hör vi. Hej. Åke. Ja, visst. Ja, det får sig varsin. Jag blir galen på det här. Hörrni, vi får tydligen improvisera.
Varför är Åge sjuk? Han saknar en kvinna där Eka är kall. Vad varmt det. Ja, visst är det skönt. Men bättre kan vi. Joppe! Jag vill att du tar kofoten där uppe och så börjar du bryta upp paketen i hallen. Ja, okej. Vad finns kofoten? Den ligger färdig där uppe. Okej. Vad gör du? Jag måste se till att det blir en jämn värme här hemma utan köldnippar. Det måste vara behagligt och inbjudande där hemma. Ja. Joppe! Verkligen är jag... Hej! Hej du! Hej! Ja, ja just det! Välkomna, välkomna! Kom! Välkomna! Hej, hej, hej! Tjena! Ta av er! Var ska vi hänga? Lägga på golvet eller? Ja, där! Hörnan! Ja, det var en present också. Tackar! Kan det här vara då? Var det Lisa? Nej, hon är lite sen. Hon kommer sen. Jag kan ta hand om det där. Ja, ta hand om det. Så! Ja, vad säger ni? Ska vi ha lite husesyn kanske? Ja, visst. Där vägen. Här uppe har vi alltså två sovrum, syrum och toalett. Och här nere har vi kakelugnen. Stick på. Du, Lisa sa att ni redan var färdig. Hoppsan! Jobbe, hälsa på gästerna. Linnea! Dricka! Gästerna vill ha lite. Varsågoda. Här ser ni. Varsågod. Det är väldigt varmt här. Ja, men de är goda. Det är precis kommit ur ugnen, vet du, så det är färskt. Skål och välkomna. V3, tack. Okej, ring en taxi så vi kommer att få det här. Det här funkar. Gör det. Åke, har du en telefon? Ja, visst. Eldar han upp mot oss? Hej. Åke, vad har du gjort av min päls? Ja, han har eldat upp den. Det är bäst vi kommer härifrån. Vad sa du nu? Ja, vi ska åka härifrån. Åke, vad är det som händer här? Hej älskling! Ring precis när du vill. V3, tack. Hej mamma. Du behöver hjälp. Ja, nu tror jag hon börjar svana igen här. Hör inte vad jag säger? Du är sjuk! Du har ju eldat upp halva kåken i den där jävla kaminen! Shh. Det är ingen kamin. Det är en kakelugn, älskling. Vänta. Nu kan du komma. Kom. Känner du värmen från min kropp? Ja. Det här, det är naturlig värme. Det här, det är elvärme. Förstår du nu?
där bak nu då. Skynda på. Hej då. Älskling, är du inte klok? Ska du inte spänna fast ungen innan du åker? Du, jag undrar vem det är som inte är klok. Så när jag satt där och eldade så var det helt plötsligt, så blev det som jag vaknade. Det bara sa klick. Och så kände jag, jag behöver inte elda mer. Inte en pinne till. Det bara släppte. Mm. Sen var det över. Det kunde jag aldrig tro om dig. Nej. Min lilla tok. Känn. Det sparkar. Häftigt. Godnatt. Godnatt. Har du någon aning om vad en limpa kostar i butiken idag? 18 kronor. Vad kostar de att baka själv då? 1,90.